Ska se om ni kan sjunga lite kanske. Tryck ut alldeles lite mellan er på det här kanske. Vi får se hur det går. Ska vi börja med männen eller med kvinnorna? Det är ingen som direkt tar initiativ. Kanske Lisa börjar. Kvinnorna alltså. Åh, oh, hur ska det här gå för mig? Sånt är livet. Sånt är livet. Så mycket falsk. Nu får ni roliga på till lite grann då. Där har vi det. Det man förlorar vinner en annan. Ta i nu va. Till och med de i Kalmar sjöng högen. Ni får försöka igen. Vi tar tjejerna igen från början. Det är ju förärligt att slaga på en smålänning. Sånt är livet. Sånt är livet. Nu börjar vi närma oss kammarkvalitet. Det falske vore här. Det man förlorar. Det är övertygande då. Okej, det här är spännande. För det är extremt sällan som männen sjunger högre än kvinnorna. Och då menar jag inte ton utan volym. Män är lite mer såhär, men jag står här med min 17-nyckel och 556 och sjunger inte så mycket. Utan jag är lite mer såhär skruvar i tvn. Men vi testar ändå. Nu är det liksom vi män och kvinnorna här. Sånt är livet. Sånt är livet, så mycket falskhet. Borde här. Du där, har vi nu? Nej, kolla inte bort det du gör med. Ta i nu. Ja, ta allihop då. Sånt är livet.